Homer Simpson. Ja, duktig alldeles i Homer Simpson. Då blir det bara. Detta är Homer Simpson. Duktig alldeles. Bala. Ja, duktig hund. Redig bara. Det är Bala. Detta är Bala, duktig hund. Tele 2. Ja, redig alldeles. Det är Tele 2. Detta är till två duktiga Ali. Sili. Duktig hund i Sili, det är det bebis. Detta är Sili, duktig Ali. Paddan. Duktig Ali, det är Paddan. Red hund. Duktig var väl detta, Paddan. Riktiga giraffen. Ja, duktig Ali. Det är riktiga giraffen. Duktig var väl detta, är riktiga giraffen. Morgontrött. Duktig hund, det är morgontrött, redig bebis. Detta är morgontrött. Fure. Det är Fure, redig bebis. Detta är Fure, duktig Ali. Chefen. Ja, redig Ali. Duktig vågor, det är chefen. Detta är chefen, duktig Ali. Fetknoppen. Ja, duktig hund, det är fetknoppen. Duktig vågor. Detta är fetknoppen, redig hund.